Hallå, hallå! Linus här. Och välkomna till en ny video från Hägerfjäll igen. Och om ni inte sett den förra videon från Hägerfjäll när vi klättrade via Lara, så rekommenderar jag att ni gör det. För jag går igenom lite grejer om hur klättring på stora berg går till i den. Så det kommer jag skippa att göra i den här videon. Så om ni hade klättrat tidigare så kanske ni inte riktigt fattar vad som pågår i den här videon. Om ni redan förstår klättring eller om ni inte bryr er så mycket, så är ni välkomna att kolla vidare nu. Ja, så då var vi vid Hägerfjäll igen. Den här gången med Göteborgs klätterklubb. Och den här gången med utmaningen att klättra lite svårare leder. Så vi tänkte börja med Dragon's Highway som går upp där någonstans. Och den är ratad 6-, vilket betyder betydligt svårare än Via Lara som var ratad 4+, tror jag. Änna görgat. All right, så då satte vi av på första av 9 replängder. Och den var väldigt lätt, första. Det var mest bara att gå upp och hålla händerna lite för stöd mot väggen. Så det var inga problem. De två första pitcharna leddes av Jakob. Och även den andra pitchen var hyfsat lätt, men något brantare. Och lämpligt nog... Wow, vad perfekt. Just när det börjar bli lite svårt att smera så kommer handgreppen. Och just det, för er som inte vet vad smera är, det är när man sätter fötterna bara rakt mot bergväggen utan att egentligen finns någon kant att stå på. Så man bara kör med friktion helt enkelt. Hur som helst, här ser ni att jag klättrar på topprep. Alltså att repet sitter fast längst upp på klättringen. Så det blir inga stora fall om jag skulle falla. Så jag leder inte, utan Jakob har lett upp och sen följer vi andra två på varsina topprep. Därför behöver ledaren också klättra med två rep hela vägen och klippa båda repen i varje mellansäkring. Wait. Den... Ja. Vad gött, jag slipper rensa den från bulten. Ja, den var så buppad upp och ner och på något sätt klippt ut sig. Nu är jag lite bra mot här repen, men löser du kan släppa den gröna om du vill ha mindre att tänka på. Den tredje replängden, som var ytterligare lite svårare än den andra, leddes av Axel, vår tredje replagskamrat, som vi aldrig hade klättrat med tidigare, utan han var en av arrangörerna av den här Göteborgs klätterklubbresan. Snyggt rope management alltså. Ja, det är lite klar. Ja. På den fjärde replängden var det dags för mig att leda för första gången. Så då var jag inknuten i båda repen. All right. Den ska backas upp. Så de första tre replängderna var helt bultade. Det vill säga att du behöver inte lägga några rena säkringar, utan det sitter redan inborrat i berget. Anledningen till det är helt enkelt för att det inte fanns några sprickor att säkra i, utan det var ju bara helt blankt berg. En nackdel med det är att du kan inte säkra dig själv hur ofta du vill. Men på den här fjärde pitchen så började det ju trevligt i en spricka där jag la några kammar. En bit upp så slutade dock den här sprickan och det blev ganska blank bergsklättring igen.
Jag lyckades dock hitta det här lilla hålet där det ganska lämpligt fick plats en kamsäkring, precis va? Sen var det då bultat resten. Så här ser ni en bult jag klipper. Ni ser att den är fastborrad i berget där. Och sen då? Alltså nu är jag 7 meter över förra bulten och det finns inget att säkra i. Så om jag skulle falla här så skulle jag basically glida 14 meter ner för berget. Jag försöker reversa lite, jag känner mig inte bekväm här. Särskilt inte när jag känner en regndroppe. Det hade alltså börjat duggregna och det enda jag kunde förlita mig på var friktion mot stenen med mina fötter. Men, då hade jag ju tydligen missat. Åh! Oh! Här var ju en bult! Men om nästa är där uppe är också en ganska bra bit alltså. Så man kan ju se här på min kamera ungefär hur långt det var till förra bulten. Så först här och här då ytterligare längre upp. Det här innebär att jag är i vad klättrarna kallar för the no fall zone. Man överlever ett fall, men man vill undvika det i allra högsta mån. Vilket helt enkelt innebär att för varje flytt jag gör så måste jag vara säker på att jag klarar det flyttet. Kanske lite desperat så sträcker jag mig efter mitt kilknippe och ser om jag kan få plats med någonting i den här tunna sprickan som går längs leden. Men såklart så funkar ju inte det. Jag kommer tillbaka. Jag känner inte att jag har i mig att klättra den här typen av runout. Okej, ni kan ta hem. Det var 2 moves kvar till att jag kunde typ ställa mig upp och klippa den. Och jag bara vill inte göra dem så långt från förra bulten. Så då tar jag loss. Ja, det kan jag. Så vad vi gjorde istället var att Axel, som kände sig lite mer modig, lite mer erfaren, tog sig på att leda den här replängden också. Och så följde vi andra två. Okej. Hyfsat nöjd med att ha bailat här. Jag hade inte gillat andra halvan heller. Och förbereder sig för att ge sig ut på pitch 5. Nästa replängd var den svåraste av alla rent sett till graden. Och det tog sig Jakob an att leda. Jag vet inte hur bra man kan se detta på video, men det är inte mycket grejer till fotgrepp här, utan det är nästan som att bara ställa sig mitt på det blanka berget. Man får leta efter små, små inkröpningar där berget är lite flackare än andra delar av berget. Jag är typ så här, på topprep så var det kul om man kunde säga prova vad fan en sko håller på. Och jag är ju imponerad av vad man kan smera på liksom. Oh ja. Nu har du någonting i din ryggsäck som jag väldigt gärna vill ha. Jaså, du ser det. Jag sa att det ligger. Sån kanske. Ja. Ska bara dra åt här igen för dig. Ja.
All right. Härligt. Lycka till. Jag klättrar. Allting i vägen för dig nu. Ja, men det har aldrig stoppat mig tidigare. Så då var det min tur att lera igen. Och den här replängden är inte lika svår som de tidigare. Men vad den har som är lite spicy, det är det här stora flaket som jag håller i just nu, som inte är en del av berget. Så man vill undvika att säkra i den, för skulle man ta ett fall så blir det ju en viss kraft utåt om du lägger en kil eller en kam i den. Så istället så provar jag med en annan typ av säkringsmetod, och ni ser säkert hur tanken är att detta ska funka. Att skulle jag falla så ligger det en slinga runt den här bergsformationen, och den kan då stoppa mitt fall. Men den här typen av säkring har ju ett annat problem, och det är ju att när man väl går ovanför den och repet börjar dra i slingan och så här, så har den ganska stor potential för att bara trilla ur om den inte ligger ut en bra och djup stenformation. Där var det ju bara som att jag hade lagt den på platt mark, mer eller mindre. Väl ovanför det lösa stenblocket så välkomnades jag dock av en borrbult, så det var väldigt trevligt. Några meter senare, ytterligare en. Och 5-6 meter längre upp, ytterligare en. Men nu var det ganska långt till nästa säkringspunkt. Nu hade jag ungefär 4-5 meter kvar till en riktigt bra spricka där jag visste jag kunde säkra. Men jag var också ungefär 5-6 meter ovanför förra bulten, så jag blev desperat och lägger den här jävla slingan, va, runt basically ingenting. Det är några små kristaller här basically. Sen hände ju såklart det här. Den lossnade. Men vid det här laget så hade den hjälpt mig lite mentalt, och jag var ganska nära den stora sprickan. Oh, nice. Sen vill jag backa upp den här med någonting. Så jag känner med handen för att känna storleken av sprickan och inser att här ska det sitta en gul kam. Now we're talking. Därefter var det ganska lätt och välsäkrad klättring upp till bultparet som utgör ankaret även på den här replängden. Lägg av! Jo, men exakt, nästa är en 4 och sista är en 3. Okej. Jaha, men så kan man ju göra. Ja, just det. Här var det ju strunt i att klippa en bult alltså. Du strunt i att klippa bultar till och med. Det fanns en bult här. På den här replängden så kommer jag fram till en takspricka som jag väljer att säkra i.
Jag väljer dessutom att lägga två stycken säkringar i den, för jag vet att det är ganska glest med placeringar ovanför här, så jag vill vara extra säker på att inte båda lossnar. Men då kan ni också se att repen hamnar lite som i ett säta, och det kommer resultera i repdrag senare, det vill säga friktion mellan repet och karbinhakarna. Hur illa är repdraget? Ja. Ja. Va? Åh nej! Okej! Okay. Ja, jag ser bultarna! Fortsätt ge slack! Oh, that's one hell of a run out. Ja, blöd klättrar. Härligt. Jo då. Är det ryggsäckscoils vi gör av de här? Vi har egentligen fyra ryggsäckar på tre personer i så fall. Men jag tror att jag kan klämma ner mitt rep i min väska. Ja, alltså ni som faktiskt lätt svåra pitchar, jag är imponerad. Det var väldigt kul att få ha med er så att jag också kunde göra den här leden. Vi timmar in och vi är uppe på toppen. Så var vi nere igen. Och kolla på lite möjligheter till mat. Jag trodde jag skulle säga berg. Nej, fuck you. Jag redan håller på att tjanta i det blöta, så det spelar ingen roll. Ursäkta. Behöver bara dokumentera det. Okej. Det är norrsken. Precis vid Hägerfjäll. Så man ser ju berget. Nu blir man lysen i ansiktet också. Men alltså, vad i helvete? Det är liksom, där borta är det tydligt norrsken. Och det lustiga är att vi snackade om norrsken utan att ha en susning om att det här händer just nu. Vi bara, stjärnhimlen är så fin, har ni sett norrsken typ? Okej, nu har vi alla sett norrsken. Och hela Hägerfjäll lyses upp av det, liksom. Det ser ascoolt ut. Dag två och vi är på väg mot Sola, I guess. Mot Sola är vi på väg. Denna gången nästan helt tradd. Det ryktas om att det finns en bult på leden. Lite mindre än sist. Nu är det kö. Efter en approach av typen exponerad. Utsikten härifrån. Den är inget att leka med.
Är ni taggade? Oh ja, absolut. Ja, Max har glömt sin pannlampa så han är på väg ner. Så, efter ungefär 2 timmars köande på andra replag som skulle upp för samma led så kunde vi äntligen börja klättra. Och det var jag som tog led på första replängden. Allt kom lite längre ner. Ja. Det kom inte helt högt nog på grund av förr så blev det lite lägre på grund av mig. Ja, men exakt. Så med den begränsade norska jag kan så tolkar jag i alla fall vad han sa som att jag skulle gå ner och bygga första standplatsen längre ner. Jag bygger här då. Så en sån här led som saknar ankare säkras ju som via Lara naturligt. Och det gör jag genom att hitta 3 stycken säkringar som är hyfsat långt ifrån varann så att de är oberoende. Och sen jämnviktar de 3 med en slinga. Och till sist gör en knut i slutändan här. Så om någon av säkringarna skulle lossna så påverkar det inte masterpunkten som förblir på samma ställe då. Sen är det bara att klippa in i masterpunkten. Kolla, här är vi på ett lite brantare granithav än vad vi varit tidigare liksom. Och Axel har lett pitch 2. Är det uppe och bygger ankar eller något? Vi vet inte. Jag har inte ryckt sig repen på lång tid. Wow, det var coolt. Norrmännen som var ovanför oss hade berättat för Axel om en lös sten på den här replängden som de tyckte borde rivas ner, men de kunde såklart inte göra det för att vi var under dem. Vi däremot var de sista på leden, så norrmännen hade bett oss att riva ner det här stora stenblocket. Ska jag försöka riva ner den här stenen då? Så för att kunna koncentrera mig på stenen och slippa koncentrera mig på mina fötters balans så tog jag fram en stor kamsäkring och säkrade mig lite temporärt här. Sen tog jag såklart en sista kontroll att det faktiskt inte var några bakom oss och att det inte hade kommit några. Och till slut som en sista åtgärd, ifall det skulle varit någon nere i skogen, så ropar jag: Rock! What the fuck? Du, ja, det där var en den storleken ungefär. Nej, men det där gjorde ju hela dagen värd. Att på ett säkert sätt få välta ner en fucking sten. Ja, det enda jag krutade upp den ända hit. Jag såg målen komma upp. Jag lägger av. Ja, men gör det.
Vi hade lite tankar om det här är en lunchhylla faktiskt. Det är väl dags för lunchen då. Ja, ja men det låter väl super. Blått klättrar! Den här replängden som Jakob hade lett var en av de brantare och det fanns ett knepigt parti där man skulle kliva ut från det här hörnet och dra sig över till ett hörn intill som ni kan se mig göra här. Detta gjorde alltså Jakob på led med ungefär 4 meter från förra säkringen, så hade han fallit där så hade det inte varit särskilt kul för honom. Hur mycket utrymme finns det här uppe? Inte jättebra. Bäst är om du står där. Ja. Just det. Det är blått. Aj, aj. Okej, jag sitter ensam nu. Ja, ja. Ja, så var det jag allting för dig. Ja, det är nog jag som satt på dig själv. Jag satt på mig och det skulle jag inte gjort. Så nu kan jag inte res på mig för att rep på mitt ben. Hallå? Jag ska övernatta. Fantastiskt skönt. Han skulle kunna slänga upp sin portal edge här. Ja. Ganska bra ställe faktiskt. Ja. Lycka till. Spännande. Om det är någonting ni ska veta om min klätterstil så är det att jag älskar sprickor. Och den här replängden bjöd på så mycket sprickor. Alltså vilket underbart utbud av jams alltså. Det är verkligen lite av varje. Jodå, den sitter. Ja, så det är Axel på väg upp på led. På kruxpitchen, the one move wonder, som jag hört så mycket om. Kom igen! Ja! Och sen var det dags för oss andra att ta oss an kruxet. Jag blev aningen rädd när det var svårt att få ut den här stora kammen. För det finns en risk att de fastnar om de kläms åt fel håll. Så den nästan gör där. Men sen till slut. Okej. Sen så står jag precis nedanför kruxet här och kan ganska lätt rensa ur de säkringar som sitter för att säkra just kruxet. Och sen är det bara att köra på.
Just den här jämen var inte helt snustorr, för att uttrycka det milt. Okej. När jag var förbi kruxet så var det då ytterligare en del transportsträcka upp till nästa belay, och den var också ganska fuktig. Hur är tanken att jag tar mig bort härifrån? Men du, det här var faktiskt inte alls så obehagligt som jag hade misstänkt. Här var det ju nästan horisontella steg i alla fall. Och då spelar det ingen roll om de är blöta. Alltså jag får fan hylla den pitchen. Jag var fan orolig inför den. Och så jag tänkte, fan, ska man avnolla den liksom medan man rensar? Vad gör det? Men nej, jag gav mig fan på att fortsätta friklättra så långt jag kom, och då kom jag hit i alla fall. Åh, en pitong! Samma reaktion som jag hade. Ja, det är en vanlig QD alltså. Åh, jag förstod inte att den var lös där. Jag råkar klippa ur en karbinhake helt och hållet. Det kunde ha slutat tråkigt. Ja, okej. Ja, men den föll inte. Nej. Bra lätt alltså. Wow. Ja. Vad finns för masterpunkter här? Ja, bra fråga. Jag antar att jag klipper den här, för den kommer ju ändå läggas rent när... Ja. Så. Då ska vi se. Du sitter här. Låst. Så. Coolt. Det litar jag på. Du är inknuten. Yes, very good. Kör. All right, lägg loss. En kort blir nog bra. Ja, eller en väldigt kort sån. Ja. Mm. Eller liksom, hur länge ska jag jobba med den här? Det är upp dit. Färmen är lite höga, inte? Jag tror det är ganska lugnt. De här handgreppen. Dåsa. Oh my god, det här är vad vi kallar en bomber alltså. Jag ska fan vrida den. Det gör ingenting, men då ser den lite mera textbook ut. Ja, okej. Okay. Let's go.
Jag måste nog lägga av de här alltså. En fingerlocken alltså. Okej. Okay. Den litar vi på. Är detta bara repdrag? Så på grund av att den här replängden gick runt många hörn så blir det så mycket friktion i repet att det blir riktigt tungt att bara dra repet upp. Och det är såklart ett jobbigt hinder när man ska klättra uppåt. Sen då när jag skulle ta hem rep för att säkra mina kamrater så var det riktigt jobbigt att bara dra dem. Rep slut! Och som om det inte vore nog, rep fast! Någonstans! Vad gör vi åt det? Så vad vi gjorde åt det var att tydligen så var det bara det gröna repet som satt fast. Och det hade jag ingen aning om härifrån. Men de hade såklart sett det nerifrån för det blåa repet var spänt. Så Jakob började följa på det blå repet för att kunna lista ut vart det gröna satt fast och därmed kunna lossa på det. Säkring klar! Är blått spänt? Okej, okay, bra! Då är vi oss redo för sista pitchen. Nu går upp sådär någonting. Och vi står på en riktigt stor, trevlig liten ledge här. Klockan är, vad sa vi, 8:30? 8:30. Ja, alltså väldigt pocket. Lika säkert när du vill, stör resten. Ja. Grön klättrar! Ska folk gärna ta på sig? Ja, men vad bra du. Samarbete. Jag skulle ju väldigt, väldigt gärna vilja tillämpa lite off-width-tekniker här, men jag tror att layback är the way to go, alltså helvete. Ryggsäcken har varit en annan sak. Mm. Jag kan i alla fall vara glad att det var off-width-foten som fångade mig. Så helt jävla krasst var det inte. Jag la just en hand-hand-stack och det gjorde faktiskt movet lättare. Hallå, nä! Det var ett jävla gott utbud av breda sprickor på den pitchen. Ja, fist bump. Ja, eller hur? Ja, det här var nice. Ja. Det var ett tag som jag tappade lite mentalt liksom. Hela mitt liv har jag drömt om att vara på hård granit långt upp på helvete. Men så bara, ah, det är verkligen vad jag vill ha på mig. Men sen var det bara perfekt och mysigt och lagom svårt hela tiden. Ja. Jag lyser lite i ansiktet bara för att få detta dokumenterat. Klockan är 9:23. 9:23 till och med. Jävlar, jag ska knäppa en seger-pepsi när vi kommer fram alltså.
22.40 tillbaka på stigen. Och klockan 23.05 då är vi tillbaka vid parkeringen. Min pannlampa dog så vi ser knappt någonting. Okej, vi är tillbaka. Och som jag väntat. Ja, kall, jävla god, super. Ja, ni ser knappt för den är i mörker, men det är Pepsi Max. Och fy fan vad gött det ska bli alltså. Nu jävlar. Oh my god, vad nice. Det var faktiskt jävligt nice. Jag har inte druckit något sen på toppen liksom. Jag vet inte om vi har haft någonting, men jag har också varit lite för feg för att fråga. Och så tänkte jag att om jag bara inte dricker någonting så kommer ju segerpepsin vara extra god. Ganska rejäl klättring, ihållande hela dagen egentligen. Många roliga pitchar som bjöd på varierade jam och juggar. Rött och ett handjämskrux. Ja. Alltså jag fattade inte att det var en jam där uppe vid den gröna först. Nej. Så jag trodde, ja men det är den här långt ner där som man ska hålla. Åh för fan, det kommer inte gå. Hur fan ska vi förbi där? Och så plötsligt fick jag in den. Boom, och bara, åh, här är ett jam. Fan vad nice. Ja, det var precis som det kändes. Man satte den satt ju bra. Ja, ja, ja. Då fick jag liksom runt foten och allting. Och... Nej. Det här ska gå ganska lätt. Den andra var ju bara att sätta i. Okej, okay. Då är vi snart redo för avfärd. Och ja, trevligt, kul. Oerhört. Ja, så i väntan på Norges minsta kabelfärja så tänkte vi att vi tar ett dopp i denna fina sjön Nisser, tror jag den heter. Jaha, men nu kanske färjan går ändå. Ingen bad för oss. Nej. Det var ju dumt. Det är bra fint. Det är bra fint. Det är färjan för allt här. Jag gjorde tydligen inget riktigt avslut på den här videon utan bara sluta spela in halvvägs hem. Men det är ert problem och inte mitt. Så nu gör vi det här istället. Om ni tyckte att den här videon var kul så skriv det i kommentarerna. Lämna en like. Om ni har andra förslag så kan ni ju skriva dem i kommentarerna också. Eller bara klicka dislike. Hur som helst. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tycker jag. Hej då!